Hej. Martin har inte nu. Nej. Vad kan du lägga i? Det är så snyggt ut. Nej. Jag vet inte. Boom, shakalaka. Vad ska jag göra där? Är ni associer då? Har du tackat dig? Jävlar du! Det är talsband! Välkommen! Tack! Good morning! Fan vad swag du var idag då! Det är frågan, vart är första stoppet? Första stopp är ju för fan i Stockholm. Lugna! Vilken av dem? Men skärp. Du hade inte tänkt på att välja innan. Lega! Kör upp det här. Vilken jävla skönhet! Vilken jävla bil! Det är det. Vad säger jag med det här då? Det är kul att stöta på någon av samma raser ute på vägen. Vad sägs jag? Först från samma håll. Gå och hitta en jävla biljett att de har. Var han hittna? Ja, nu ska vi hoppa in i Didis feta Ford. Jag har nyss varit och checka av packlistan på olika... Han får äntligen vara i Solna. Martin är helt starstruck för att han är utanför Friends och Manskall Navy. Men vad är det för tröja då? Straight out of Compton. Grattis till studenten. Tack. Tack för... Hej, stäng av den där jävla kameran. Det var Big Per. Tjena. Rickard. Va? Du är på väg. Hopptorn. Ja, då har vi alltså tagit oss ner till Stockholm och Värmdö där Rickard bor. Och den här dagen har mest bestått av en hel del bilåkanden och lite shopping då. Grabbarna behövde köpa några shorts och sådär. Senare mot kvällen här så har vi käkat lite middag, fått upp våra, packat upp lite väskor och bestämt var vi ska sova så där. Klockan är typ ungefär 9:30 nu. Vi har mest bara tagit lugnt och Rickard håller på att fixa någon kopp kaffe så där. Ska väl bara fixa ordning allting inför morgondagen då allt smäller. Midsommar. Ses imorgon. Fortsätt filma, fortsätt filma. Ja. Filma hemma. Ja, jag är filmen. Vad gör du?